Demokrati är grunden för all kommunal verksamhet, står det att läsa under rubriken Medborgarna Botkyrka i majoritetens förslag till femårsplan. Vidare står det engagerade, informerade och aktiva kommuninvånare. Och allt det där kan jag hålla med om. Men sedan pläderar texten om den representativa demokratin. Och visst är den representativa demokratin ett pragmatiskt och korrekt sätt att styra kommunen. Men vi på Tullingepartiet anser att de stora frågorna ska bestämmas av medborgarna. Det har visats och överbevisats åter och åter igen att medborgarna alltid har rätt. Då senaste nationella folkomröstningen som någon annan är hänvisade till som exempel tidigare. Majoriteten av riksdagspolitikerna ansåg att Sverige skulle ingå i EMU-samarbetet och införa euron. Men majoriteten av medborgarna tyckte, tack och lov, tvärtom. Och det blev folkets vilja som segrade. Och nu, mindre än 10 år efter valet, har vi fått bevis för att medborgarna hade rätt. Vi i Tullingepartiet tror på medborgarna. Vi tror på representativ demokrati och pragmatiska skäl. Men vi tror på medborgarnas klokhet. Därför har vi i Tullingepartiet gått ut och stått på Tullingetorg och träffat och frågat medborgarna om deras åsikter. Vi frågar medborgarna vad de tycker är viktigt och väsentligt för dem och deras liv. Gemensamt för de flesta är viljan att bli tillfrågade, att få delta, att få medbestämmande i de stora övergripande frågorna som påverkar deras liv. Tullingepartiet representerar nästan hälften av Tullinges medborgare. Det är läkare, lärare, arbetare, studenter, män och kvinnor, äldre och unga, röda och blåa och av alla färger, så vi fyller hela spektrum med färger. Folk som uttrycker sin vilja genom oss och också uttrycker sitt missnöje, inte så mycket för hur saker förhåller sig i kommunen. De medborgarna är intelligenta och vet att vi har bra saker i kommunen, speciellt med hänsyn till de tillgängliga resurserna vi disponerar av. Men missnöjet är störst i frågor såsom bristen på de demokratiska processerna, bristen på empati från politikerhåll och mest av allt på härskartekniken som tillämpas i kommunen för att strunta i folkvilja och folkopinionen. Därför fortsätter vi på Tullingepartiet med vår kamp mot överhärskning och politisk elitism. Tiden ska visa att vi har rätt. Öppenhet, medborgarnas vilja, individernas engagemang och påverkan står högst i Tullingepartiets agenda. Tullingepartiet föreslår därför i sitt femårsplan följande. Satsa mindre på stora projekt och istället bry er om medborgarnas och individernas vardagliga ärenden. Öppna demokratins portar och genomför folkomröstning när medborgarna så begär. Och anpassa kommunens hemsida med bättre information och mer tillgänglig information för bättre upplysta medborgarna i Botkyrka. Tack. Jilmi Linde däremot och hennes socialdemokratiska ambitioner, de räcker tydligen inte till för att stödja en folkomröstning i den här frågan. Det är ju lite tråkigt och tragiskt när man pratar så mycket om demokrati, men det är liksom på deras villkor uppfattar vi det som. Man hänvisar bland annat till kostnader för en folkomröstning. Det tycker man då inte är något problem när man anordnar en arkitekttävling om det här idéhuset som man vill uppföra i Tullinge centrum, trots ett brett folkligt stöd i Tullinge för den frågan. Senaste gången det genomfördes en folkomröstning i Botkyrka, det var 1981. Och även då var det faktiskt fråga om en kommundelning. Då var det Salem som ville brytas ut. Jag tycker i majoriteten och framförallt Socialdemokraterna då, eftersom Miljöpartiet faktiskt står för sin övertygelse, ska se till att ni går från ord till handling och stödjer en folkomröstning
Nu har ni sagt nej till frågan om folkomröstning i kommundelningsfrågan. Men ni har ju möjlighet att ta upp en sådan till exempel i fråga om Hågelbyparken när den här detaljplanen sedan ska bli verklighet. Tack så mycket.